Nu är det Marcus show. Hej, jag tänkte så här att vi skulle ha lite fika med Marcus. Det var nästan ute. Sluta nu. Vem fan är det? Vem är det rörligaste jävla jag har sett? Och alla som talar! Vem är det rörligaste jävla jag har sett? Ska det vara där? Mitt ska det vara här nere alltså. Ja, han filmar. Går det här bättre än hästarna? Ja, det gör lika dåligt skulle jag vilja. Exakt. Hallå, Valin. Vi har en boll, vi har en boll. Uff! Jävlar vad de är elaka mot den här och stackars bollen. Tänk på bollens barndom. Ah, men vad håller du på med? Ja. Ja. Jag har sett kärringarna i byn har spelat bättre boll än så här. Ja. Pågar, för helvete. Sicken fest. Jävla djur. Äkta smärta. Äkta smärta. En förlossning är närmare. Jag har sträckt mig. Har du sträckt dig? Ja. Filma passet här en gång. Kan man få en lite så här catwalk så man kan se hur illa det är? Nej. Har du några kommentarer om matchen? Nej. Jag tyckte min luftsving var den bästa. Luftsving? Oops, bollen var kvar.